Hallå, hallå och välkommen till Kalix. Jag heter Alexander Williamson och ska guida dig i stan. Kalix kyrka är en av Norrbottens äldsta kyrkor. Den här är från 1400-talet. Kalix har en busstation, så du kan åka buss till Kalix. Vill du shoppa? Då finns Galleria. Man ska ha husvagn. Ja, det hittar ni mycket av på campingen. Kalix ligger vid Kalixälven. Därför hittar du massor av båtar här.
banan finns Kalix lilla trästad. I Kalix finns sådana här klättervägg som du kan klättra på om du tycker det är kul. Känner ni naturens dofter? Kalix är kända för sin natur. Då tar vi en kort paus, men sen kommer mera från Kalix. Vill du gå en promenad? Då finns hälsa Stig. Kommer du hit med bil, då kommer du hit med E4. Kolla in Folkets hus. I Folkets hus finns biblioteket. Där kan du bara låna den här boken. Hallen hittar du i Folkets hus. Kommer ni ihåg då Sverige stred mot ryssarna? Om inte, besök ryssgraven.
Nu när jag är Kalix sover jag på hotell Vallan. Vill du se Sydportellet? Klicka på länken i det högra hörnet. Men du måste vara medlem på min kanal. Kalix har en tågstation, så du kan åka tåg till Kalix. Norrtåg 7184 till Haparanda med avgångstid 12.54 beräknas avgå 13.00 avgår från spår 1. Och i dags är jag till Kalix. Jag hoppas att du gillar videoklippet. Ge dig en tummen upp. Och prenumerera om du inte gör det. Klicka gärna klockan. Gillar du den här filmen? Se också filmen om Linköping. Det här är Alexander Villasov på YouTube.